Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Då är det idag den här julafton och jag försöker göra lite julspecial med era önskningar. Alla önskningar har inte riktigt gått att uppfylla, men däremot Bast och Isvak är ju en önskning som har önskats. Så att jag hade väl tänkt pröva det, så jag sitter där i bastun och gonar och har det riktigt bra. Tänker dricka med Mariestads julebrygg, det heter den väl. Den är ju populär, det är ju för att Mariestads... Folk tror att Mariestads fortfarande är Mariestads fast det är Spendrups. Men ja, det får man tycka om man vill. Och visst, man får tycka om man vill om dem också. Det gör jag också. 5,8%, 18,90 kostar en maltig, något kryddig smak med inslag av kavring, torkad frukt, pomerans, russin och choklad. Det står det på allihopa. Bolaget får gissa, eller att säga, vad sin orsak eftersom, ja, ni vet, de har klappkassa. Antappsnittet ligger på den här, ligger på 2,97, jag har min fusklapp som ni vet, och så vrider den sig. Och ratebeersnittet ligger på 2,75, 47 till 18 overall. Jag tänkte jag skulle dra det här redan så kan jag, när jag varit ute och badat och haft det mysigt så tänkte jag öppna ölen när jag kommer in här. Så jag drar all info och sen berättar jag när jag kommer in helt enkelt. Mariestads, undrar om det står något spännande på. Lite för mörkt här för att läsa det. Hoppas att ni uppskattar mina julspecial. Det vart inte riktigt en julkalender. Men jag fick ju bjuda till och jag fick några önskningar. Jag försökte göra mitt bästa i alla fall. Lite så är det. Nu börjar det bli jävligt varmt här. Speciellt med tomteluva. Så att, så att det är väl dags att gå ut och bada lite då helt enkelt. Så här man får göra det i Mälardalen när det inte blir riktiga vintrar. Jag vill lova isvak och snöänglar, men ja. Om man är i Mälardalen så får man bada isvak på sitt egna sätt. Ja. Det var någon som sköt ett vildsvin. Det är så det går till här i Mälardalen. Ja, god jul på er så här dagen innan julafton. Ja, varför inte? Ja, men alltså, ska vi gå in och dricka en Mariestads nu? Alltså, god jul, jag hoppas jag kunde bjuda på någonting. Det vart ju inte isvak och leränglar, eller ja, snöänglar. Men det är en julgran här och det är myspys i alla fall. Nu ska jag testa Mariestadsen för det blir lite skönare i bastun tror jag. Ah, sådär ja. Myspys va? Jag har inte bajsat på mig. Ja, så där, då är det viktiga kvar. En Mariestads i lerinpackning här. Jag har inte tagit med någon glas som ni förstår heller. Man ska ju förvisso inte ha varken glas eller någonting i bastun. Man ska ha burk eller något vettigt. Men det har vi inte. Vi testar Mariestads om. Jag har berättat allt, då hör ni. Hej! Nu kommer nog lite lera med också. Det är lite grus i munnen. Alltså det smakar ju lite som dybotten. Det kan vara för att jag precis snurrar runt i den här. Men alltså det är ju en maltbotten som är otroligt söt och tråkig och värdelös. Jag förstår inte hur Mariestads varken original eller någon kan vara så hyllade. Jag tycker att de är tråkiga och lika så den här. Vad sätter jag för betyg på den här då? En och en halv. Det här fan inte roligare än se en bastu när man har varit dum i huvudet som jag. Men med det sagt så önskar jag er alla en mycket trevlig och god jul nu i alla fall. God jul, skål!